Hörni mig? I dessa tider finns det flera viktiga frågor vi bör ställa oss. Hur kan du och jag och våra vänner och våra barn lita på att det vi ser på TV och hör på radio är sant? Och hur vet vi att våra åsikter är våra egna? Hur kan vi vara säkra på att de svaga rösterna kommer till tals istället för att skrämmas till tystnad? Jag kan tala om hur. Det finns en människa vi kan tacka för allt detta. Det är denna människa vi kan tacka för nya perspektiv. Det är denna människa vi kan tacka för att vi har en valmöjlighet. Det är denna människa som ger oss ett alternativ till likriktning och kortsiktighet. Det är denna människa vi kan tacka för att en vanlig dag kan bli en stor dag. En dag då vi reser oss ur tv-soffan och säger: jag har ändrat uppfattning. Det finns bara ett ord som ger denna människa rättvisa. Hjälp. We have a...